castanya n'hi ha, bona n'hi ha, no? Hem sigut. Anem a la inspòctela? Ok. Ok, så... Genom olika tekniker som jag kommer att visa er så kommer vi gå på en resa tillsammans. Energin som är här, som går igenom mig, kommer att öppna upp ett fält där vi går bortom tid och rum. Okay. Och när vi går in där så kan vi skapa precis vad som helst. Allting är möjligt. Är det någon här som har några smärtor? Ont någonstans? Alright? Berätta gärna hur ni känner när vi är färdiga sen. Okej? Cool. Så genom att stänga ner delar ut av hjärnan och öppna upp andra delar av hjärnan så kan vi börja skapa den verklighet som vi verkligen vill leva i. För du är skaparen av din verklighet. Ingen annan. Genom vibrationer, genom mantra så kan du börja rensa ut och du kan börja connecta dig själv. Den inre visdomen till högre energier och lära dig att skapa mirakler. Like this. Instant manifestation. Och det är fullt möjligt. Så för ni som inte känner till mig så heter jag Adam. Och jag jobbar på ganska många olika sätt. Det lättaste sättet att förstå hur jag jobbar är faktiskt att vara här och uppleva det som sker. Stora skiften kan ta plats. Så länge du är här, ber om den hjälp du önskar och öppnar upp. Kan vara som helst ändå. Är det många här som känner att ni sitter fast i mönster, rädslor och annat som håller er fast från att verkligen kunna göra det ni drömmer om, kunna ha ett nice liv? Ha ett nice och ta bort det där. Kunna kliva rätt in. Gå upp när du vill på morgonen, gå och lägga dig när du vill, var din egen chef, skapa din egen ekonomi, ha kvitt smärtor i kroppen, attrahera precis det du önskar i ditt liv, med lättsamhet. För när du kommer upp på en viss vibration, en viss energi i dig själv, så blir allting lätt. När du upplever att det är svårt i ditt liv, det är motstånd, så är du inte i total kontakt med dig själv eller källan. Min upplevelse är att vi alla är en del utav Gud. När du är en del utav Gud så kan du också här skapa någonting som kommer att ta en form. Trixet är att du ser det med ditt tredje öga. När du går in och du ser här så kommer det att ta en fysisk form. Hur vet man om man har ett öppet tredje öga? Är någon här som klarar att tänka på någonting som sen kommer till dig? Man har upplevt det någon gång. Nice. Då vet ni att ni har förmågan. Och alla har förmågan. Jag kommer idag gå runt och ge er healing allihop. Och öppna upp det. Öppna upp det här tredje öga. Och öppna upp det här midbrain. Vi har en midbrain som sitter i mitten av hjärnan. Och den ansvarar för mirakel. Så vi kommer gå in och aktivera det tredje ögat. Och era midbrain. Och vi kommer stänga ner framsidan, toppen, baksidan och sidan utav hjärnan.
För ofta när vi vill ha någonting nytt, när vi vill uppleva någonting, när vi vill skapa någonting, så kommer frågor upp. Right? Var ska det komma ifrån? Vem ska hjälpa mig? Hur ska det gå till? De sitter här. Så när du stänger ner dem, så kommer du kunna öppna upp för ren intuition. Det är en hel kanal för källan. Och genom det här kunna skapa precis vad du önskar. Mantra för att rensa gammal karma, mönster som du inte längre behöver. Mantra för att manifestera. Mantra för att få mer pengar i ditt liv, mer överflöd, mer rikedom. Mantra för kärlek, relationer. Det finns så mycket som helst. Jag ska se hur mycket vi klarar att få in den här lilla timmen vi har. Så jag tänker att om vi börjar med att sluta våra ögon. In, så kommer jag att guida er genom en meditation. Inte när vi går in så bara när jag pratar. Så är det någon som upplever att ni behöver gråta, ni behöver få ut, så låt allting komma ut. Ni har möjligheten att få rensa det som inte behöver vara där. Så börja med att gå in och connecta med din andning. Din andning och ditt sinne är ihop. Så du kan komma i kontakt med din andning, kan du också komma i kontakt med ditt sinne. Dina begär, dina sinnesorgan är också kopplade till ditt sinne. Din mind. Det är ofta våran mind som vi är en slav under. Det är det som kontrollerar oss. Men vi kan gå in och bli en mästare över oss själva. Och kontrollera våra tankar. För du är mästaren över dig själv. Du kan skapa de tankar du önskar att skapa. Vi kommer att använda ett mantra som kommer att öppna upp för tankar som du förr inte har tänkt. Stänga ner de vardagliga tankarna som du inte behöver. Okej. Kom tillbaka till andningen. Så jag vill att du fokuserar på ditt tredje öga. Punkten mellan dina ögonbryn. Jag vill att du låter din andning komma in mellan dina ögonbryn. Jag vill att du ser vitt ljus komma in mellan dina ögonbryn i ditt tredje öga. Djupt andetag, andas in. Och låt energin passera in till mitten utav hjärnan. Låt energin stanna där. Yes. Är det fler som har telefonen på, så sätt dem gärna på ljudlös. Så att du blir störda under en stund. Håll fokus på din andning. Känn hur energin går in i ditt tredje öga. Flyter vidare in till mitten av din hjärna. Håll den där.
flytta ditt fokus till dina två ögon. Och till vänster och höger hjärnhalva. Fortsätt andas in vitt ljus. Med dina ögon. Och dina två hjärnhalva. Känn hur din hjärna fylls av vitt ljus. Se vitt ljus komma in genom dina två öron och dina två näsborrar. Andas in vitt ljus genom dina näsborrar och dina två öron. Kommer nu använda oss av vibrationen A. Vibrationen A kommer hjälpa dig att manifestera. Att det du önskar att skapa kommer ta en fysisk form. Så håll ert fokus på era tredje öga. Och chanta med mig. Ett andetag. Andas in med det tredje öga. Att du flyttar ditt fokus till din panna, till framsidan utav hjärnan. Pannan upp till hårfästet. Ska du stänga ner neokortex. Jag kommer att säga stopp på alla delarna utav din hjärna. Så håll ditt fokus på framsidan utav hjärnan. Pannan upp till hårfästet. Ta ett djupt andetag. Och andas ut. Stopp! Du tar nu ditt fokus till toppen utav hjärnan. Ta ett djupt andetag. Och andas ut. Stopp! Flytta ditt fokus till baksidan utav hjärnan. Och ta ett djupt andetag. Andas ut. Stopp! Och fortsätt andas. Ska nu stänga ner temporal lobes som sitter runt dina öron. Sidan av hjärnan. Ta ett djupt andetag. Andas ut. Stopp! Stopp!
och stanna där. Känner du det öppnas upp i din hjärna? I din tankeprocess? Förändras. Kommer nu att aktivera din midbrain. Så jag vill att du lägger ditt fokus i mitten utav hjärnan. Och vi ska använda oss utav vibrationen. När någonting är gott, va? Så ta ett djupt andetag. Andas in. Fokus i mitten av hjärnan. Andas ut. Djupt andetag. Andas in. Så. Din hjärna ansvarar för många delar utav din tanke. Dina ögon skapar tankar. Vi kommer nu använda oss av ett mantra. Vi kommer att öppna upp de tankar du förr inte har tänkt. Den agerar som en vakthund. De vardagliga, meningslösa tankarna. Som inte ens är dina. 98% av alla tankar och känslor du har under en dag är inte dina. Om du vill skapa en verklighet utöver det vanliga så måste du vara medveten om det. Så vi ska använda oss av Stream Breezy. Stream Breezy. Djupt andetag. Fokusera på dina två ögon. Känn hur Shreem Brzee kommer in genom dina två ögon. Vi ser. Andetag. Lägg nu ditt fokus på ditt tredje öga igen. Och jag vill att du nu tar fram någonting som du önskar att skapa i ditt liv. Kanske du vill bli kvitt dina smärtor. Kanske du vill skapa ett överflöd i ditt liv. Vill du ha mer kärlek? Förändra dina relationer. Du vill resa mer. Och you name it. Så jag vill att du ser det nu med ditt tredje öga.
fram en bild av någonting du önskar att skapa i ditt liv. Se det med ditt tredje öga. Vi kommer att använda oss av ara kara. Ara kara. Kommer att hjälpa dig att manifestera in the speed of light. Så har ditt fokus på ditt tredje öga. Och ta ett djupt andetag. Ara kara. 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 Ta ett djupt andetag. Andas ut. Stanna i vibrationen du är i. Kommer nu att släcka ner och sätta på guidad meditation och aktiveringar som jag har gjort. Vi kommer ta resan ett steg till. Fortsätt vara där du är. Be om hjälp. Få den hjälp du vill ha. Vill du bli av med dina smärtor? Vill du skapa ett överflöd i ditt liv? Vill du manifestera? Skapa din egna verklighet? Så har du nu möjligheten att tappa in till energin. Allting är möjligt. Vi går bortom tid och rum. Där ingenting existerar. Och allting existerar samtidigt. Så fortsätt håll fokus. Kommer det upp en tanke, kom tillbaks till fokus i dig själv.